all you know. Hej! Idag ska jag göra en lite annorlunda video. Det har ju råkat bli mest vloggar nu på senare tiden nu sen jag har fått barn. Men jag har tänkt att börja göra lite andra videor också så att det blir väldigt kul. Och jag kom på den här idén för jag typ så har sett att några har gjort så här, googlat mig själv. Och nu tror inte jag att jag är någon där superkändis eller något sånt där. Men jag tror ändå att man kan få upp lite roliga saker. Typ jag har gjort lite modelljobb till exempel. Ett är mitt sämsta modelljobb någonsin som jag typ hoppas inte vi kommer hitta på Google. Men man vet aldrig. Sen är det ju min gamla blogg och ja, jag vet inte, vi får se helt enkelt. Jag tror att det kan finnas lite godbitar på Google. Men ja, just det, den här outfiten är sponsrad av Chiquelle. Så ja, det är den här som jag tycker är så snygg. Alltså så snygg tröja, ser ni, man kan knyta in den så här så att den blir lite tight. Och sen är den liksom stor och fluffig. Och jag har vikt upp den lite här också för jag har en storlek för stor egentligen. Och här bak är en luva som man jättebra kan ha på huvudet. Eller jag kan ju visa det för sig när jag håller på och filmar. För de som gillar luvor så är den här stor. Och ni vet, vissa luvor är ju så här. Hell. Ja, det vill man inte ha, i alla fall inte jag. Och sen har jag shorts till, vi ska se om jag kan visa dem. Utan att trilla ner här. Oj, oj. Här har jag shorts till. Det är sjukt snygga. Och jag har inte riktigt bestämt om jag passar när den här tatueringen syns mycket. Jag säger typ det till Tobias hela tiden, jag är skitstörig. Jag bara, passar den här tatueringen? Jag vet inte. För jag har gjort den, när jag gjorde den så gjorde jag en höjd med så här. Att kjolar typ alltid går ner för, men jag tänkte ju inte på att shorts går upp så här. Ja, vet du? Vad skulle jag säga? Utan, jag tänkte visa två till plagg på slutet av den här videon också för er som är intresserade. Men vill ni handla på Chiquelle så kan ni använda den här koden. Jag skriver i beskrivningen hur länge den gäller och sådär. Men ja, nu sätter vi igång och googlar mig själv. Åh, shit, alltså jag vill typ inte. Så jag har min kära dator här. Så ska vi se vad som gömmer sig på Google. Oj, vad skit i min dator. Sitter jag väldigt långt ner eller? Ja, vet inte. Google.com. Då skriver vi i Lina Holgersson. Och just i den här videon måste jag klippa in bilder från Google eller från min dator för att jag kan tyvärr inte visa hela min skärm eller filma den just nu för att jag håller på med lite hemligt jobb på datorn och då ser man det. Men ja, jag klipper in. Först då så ser vi ju ja, Instagram och YouTube, men det har ni ju koll på. Ja, inte så jättekul. Jag tänker vi bläddrar tills det kommer något roligt så att säga. Den håller som blogg. Alltså jag måste radera den här bloggen. Ja, här är då klart tydligt skrivit. Följ min YouTube-kanal istället. Men alltså kolla min header. Alltså ja. Jag var väl lite gullig. Undrar hur gammal jag var där. Alltså jag tror att jag gick i vad kan jag, alltså ettan eller tvåan på gymnasiet kanske. När bilden togs, jag vet inte, alltså det var på gymnasiet i alla fall. Jag tror jag gick i tvåan på gymnasiet, om jag får chansa. Ja, jag ser typ ut som en Barbie, men kolla på skorna. Och det var sjukt inne att ha midjebälte, det är ju ganska in just nu också va? Fast inte riktigt på samma sätt. Det jag har där är som en rosett i metall, så jag tyckte det var väldigt fin. Just rosetter tror jag var väldigt inne. Många gjorde rosett-tatueringar också, dock inte jag. Jag tänkte att jag bläddrar lite i bloggen för att nu, de senaste inläggen, det är typ bara YouTube-videor för att jag började göra YouTube istället. Alltså det är ju massa bilder, jag typ
inte riktigt vill visa för det så här gamla kompisar och sånt. Och de kanske inte uppskattar att jag lägger upp liksom en 10 år gammal bild på dem. Okej, här har vi lite frågor och svar. Alltså jag vill typ inte läsa det här. Ja, som exempel då. Vilken var den senaste filmen du såg? Hahaha. Lilla Jönssonligan på kollo. Ja, men det låter ju trevligt. Hur la ditt senaste sms? Kul, vi måste träffas snart, din lilla kvinna. Har jag tydligen skrivit. Vadå din lilla kvinna? Och vad är det här då? Vad är dagens planer? Ta det lite lugnt, städa, rida, äta något gott och hemligt med David. Alltså, vilken plats föredrar du minst? Överrum alltså. Ja, ni kan ju svara vilken plats föredrar ni minst? Svara i kommentarerna. Nej men okej, det här var lite intressant. Var tror du kommer befinna dig om 10 år? Kanske Stockholm eller LA. Annars kanske jag har kommit tillbaka hit då. Och då bodde jag i Gamleby när jag skrev detta. Och nu är det ju nästan 10 år senare. Och jag är ju i Norrköping. Hamnade jag. Men ibland funderar vi faktiskt på att flytta tillbaka. För Tobias är ju från Västervik och jag från Gamleby. Ja, lite same shit tänkte jag säga. Men alltså det är Västerviks kommun alltihop. För vi har ju inga barnvakter här eller något sånt. Så det skulle ju vara trevligt. Och det är jättekul där på sommaren och så. Men inte på vintern. Ja, jag tror vi lämnar den här oerhört intressanta frågestunden här. Vi kollar vad vi kan hitta mer på Google. Lina Holgersson, influencer Wiki. Jag visste inte ens att det fanns. Influencer Wikipedia då, eller? Alltså, borde jag veta att det finns? Jag vet inte. Okej, intro. Lina Holgersson är en svensk youtuber och digital influencer som också har ett Instagram-konto. Nu vet ni vem jag är. Ja, det var väl inte så mycket mer roligt. Okej, vi kan fortsätta kolla lite i bloggen, kom jag på, för... Alltså jag har ju säkert roliga saker, jag borde inte fasta på en tråkig fråga. Ja, det här var intressant. Post från Jonas Hallberg. Fick nyss stjärnaste kortet från Hollywood och Jonas Hallberg. Älskar alltid att få post, men det här är nog bästa vykortet jag fått på länge. Det gjorde min dag. Kände att jag var tvungen att visa er dela med mig lite av detta roliga vardagsglitter. Ja, här ser ni då bilderna från det inlägget. Okej, det här är inlägg om Miss Universe som jag har varit med i. De har frågat mig jättemånga gånger om jag vill gå på deras catwalks, men det har jag inte haft tid med, helt ärligt. Men jag har varit med på deras webb som man kan rösta från 1 till 5 statyetter. Just nu vet jag inte vad jag tycker om att man så här ska gå in och rösta. För det är typ en skönhetstävling. Men det är också så här att bara, jag vill förändra det här i världen och bla bla. Vi kan ju läsa min beskrivning då. Jag har då printat bild från där, så jag kan ju printa det här med. Jag är en glad och framåt tjej som älskar utmaningar och att utvecklas och utmanas. Annars på fritiden gillar jag att resa, rida, mode, skönhet och andra olika kreativa saker. Älskar att modella, både på catwalken och framför kameran. Om du fick förändra något, vad skulle du förändra? Jag skulle vilja göra något för att förbättra ungas, framförallt unga tjejers självförtroende. Och det vill jag ju fortfarande, så det stämmer. Jag sa 4,5 av 5 statyetter här, jag hade då. Varför inte 5? Ja, det här var kul, alltså jag hade tagit upp detta. Topmodell ringde ju mig, var på intervju. Alltså kan ni tänka er att jag var på intervju för topmodell? Jag är liksom bara 164 cm lång slash kort. Topmodell Sverige 2014 ringde ju mig och jag var på intervju i Stockholm.
är ju inte med i programmet som ni ser. Och jag har ju även längden lite emot mig. Fast jag ser lång ut. Men det är ju inte riktigt samma sak. I alla fall är jag glad över att jag var på intervju. För det var ju sjukt kul att vara där. Provgå också. Ja, det kommer ju en trevlig modellbild på mig själv. Vad jag har slängt in där. Och den bilden var för övrigt från ett modelljobb jag gjorde i Finland faktiskt. Där jag representerade Sverige. Och här har jag lagt in, alltså här jag skrev om en annan modevisning och så vidare. Men jag har lagt in en bild från första gången jag var på en modevisning. Eller som jag gick modell på en modevisning. Det måste jag visa er. Så där var då första gången. För lilla Lina Holgersson. Och det här var ju kul. Det var, vad har jag skrivit då? Några bilder från Elsa Billgrens blogg. Elsa sa att jag fick sno bilder från hennes blogg, elsa.l.se. Så det gjorde jag såklart eftersom att jag fortfarande inte har något internet på min dator. Och därför inte ladda upp mina egna. Jaha, jag skrev det här inlägget på mobilen då. Jag bara, men hur kan man göra det här inlägget då? Men alltså, ja, bla bla bla. Och det här var faktiskt väldigt roligt. För att jag fick även med min syster att gå den här modevisningen. Så det var jätteroligt. Ja, nej, nu får det vara nog med det. Nu går vi vidare. Jag hoppas ju fortfarande inte att det här värsta modellbilden ska komma upp. Men alltså, jag fann mig om att jag sökte på den för ett tag sedan. Och då hittade jag den. Så att den finns tyvärr kvar på internet. Så jag får väl se om vi kommer in på den eller inte. Eller om jag kanske ska göra en del två av den här videon. För den kanske blir väldigt lång annars, har jag en känsla av. Eller ja, just det. Jag har ju varit med i Västvikstidningen. När jag bodde där av lite olika anledningar. Undrar om jag ska ta en liten kik på det. Då ska jag bara, Lina Holgersson, VT. Jag får upp lite allt möjligt. Sen när jag tävlade i orientering och något om min blogg. Åh, oh, det här är ju roligt. När jag, alltså jag sprang en tävling på stilettklackar. Alltså förstår ni? Alltså tidningen Glamour, finns den kvar? Jag vet inte om den finns kvar i Sverige. Men det heter i alla fall Glamour Stiletto Run, tror jag. Som gick ut på att springa så fort man kunde i klackskor helt enkelt. Och då blev jag uttagen till det. I startgroparna på stilettklackar. På höga klackar har Lina Holgersson från Gamleby sprungit hem en finalplats. Vinner hon finalen i Stockholm får hon 100 000 kronor att shoppa för. Jag har väntat på det här loppet i ett år nu, säger hon. Undrar om det var sant. Alltså för att jag tränade ju inte en enda gång. Men ja, det var ju roligt i alla fall. Så har de en bild där alltså, men vad har jag för kläder på mig? Här säger jag då tips. För att springa fort i högklackat måste man springa på tårna och ta små steg. Så nu vet ni om ni behöver springa fort på klackar. Ja, jag tror att det här var allt för den här videon. För att nu hör jag att Winnie vaknar på övervåningen. Så säg om ni vill ha en del två av det här. För då kanske jag kan hitta hur det gick i det här Glamour Stiletto Run. Och ja, hoppas fortfarande inte att man hittar den där hemska modellbilden på mig. Hoppas inte. Men jag hoppas i alla fall att ni får en, tänkte jag säga. Men nej, jag skulle ju visa kläderna. Så det gör jag först. Jag är lite snabbt. För Winnie ligger och bara och pratar där uppe. Alltså hon skriker oftast inte. Hon är inte ledsen. Hon ligger. Oj, det bröts. Men Winnie ligger i alla fall där uppe och snackar för sig själv. Så att hon är hur nöjd som helst. Men jag gillar ändå inte att låta henne ligga där för länge. Nu tänkte jag visa kläderna. Här har vi då kjolen. Alltså ser ni hur fin den är. Om ni undrar varför jag står så här, så är det för att jag står på en grej.
Och jag har satt kameran ganska fast så jag kan inte ändra. Men här i alla fall, alltså hur fin det är, sånt här jättesilkigt material, alltså så snygg. Och här är då klänningen. Jag har redan den här i gult faktiskt. Nästan den här gula, lite gulare. Men jag ville ha en till, lite mer så här oversize. Så jag tog en storlek större, eller två storlekar större kanske till och med. Men i beige då, så att jag kan ha två olika. Den här är sjukt snygg tycker jag. Man kan ju styla upp den här väldigt snyggt med smycken. Men också ha den så här väldigt liksom ledig klädsel. Alltså jag älskar de här. Så snyggt och bekvämt, så jag rekommenderar verkligen. Och som sagt, om ni vill shoppa på Chiquelle så kan ni använda den här koden. Och inläggen med Chiquelle är då sponsrade av Chiquelle. Jag hoppas i alla fall att ni får en superduper bra dag. Så här så ses vi i min nästa video. Ha det bra, puss, hej!